Tor Mikkelsen, välkomna på online. Tack för det. Tor, först av allt som har inspirerat jag för idrott hänt inte så att ni är hur just till glädjast. Ja, det är öliga. Det är nog så ringa spårningar, men hittar vi det centrator så var det ju han den händingen mellan Förjar och Litava i fotboll. Vi hade ju lunch li från omter att få Myra en kanske en young lag eller tap. Det hade varit störst. Och som minns ölen väl det var nere i Ragnar Jakobsen var nere i München för några år sedan ta i Katrin Olsen roe i HM-kampanjen och det var vantat nog såna kvar i Gus höjersmärke och så hände det att det var alltid som också lunch och inte för i som man söndags tog och så blev där jaunar vi alltså två båtar var nummer 3 ja så där fick och Bronson. Det var öliga oant alltså så som lager för det minns ju väl. Det var en stor händing och ja till dömes en händing som kunde vara ganska större än ganska några andra. Det var i Hannover ta i Jalkrom Elster shade och stånchen ut stegen för stånchen in ta i Everton mot Tyskland så det blev 2-2 ja. Det är väl otroligt. Den ändå kappingar här i föringar spelar mot utlänningar och helt att det är läge att en idrottsreporter visar glädje för att man ska inte ta i föringar vinna. Ja, det är alltid visst det vi matar det är allt. Man blir hålla sig innanför en rymlig marknad. Men annars alltid inte hvis man inte lätt sig eller hever heter syndra adrenalin eller lätt sig ruva vi så alltid inte man ska få oss vi idrott alltid inte. Vad är det som är så fascinerande vid idrott? Det är hårt allt bara spel. Ja, så långt men man ser ju att det här seriösa idrottsfolken till det är ju Louis Sall uta och så det så går väl så är det ju störst. Inte minst att det är ganska ovant att det händer så blir det ofta ganska uppåt större. Den här idrotten som du inte tömmer hit efter? Ja, det är till för rugby till dömes. Golf. Så jag golf är stort lära spela än hit efter jag vet. Och så är det här cricket. Men det är ofta så idrott det är ganska mer till att man tror mig inte sätta sig i reglerna där alltså. Har man sett sig in utan så är man säkert också blir biten av det. Och som man inte ser mer utan det är alltså vi har hela tiden motorsporter alltså Formel 1. Det ser man inte. Kanske det är ganska bandy år för näkt.